Asias och Sofias YouTube-kanal. Nu ska vi ska dansa och sjunga med våran spjärn. Det kör vi! För nu ska vi dansa. Hej allihopa, skaka på er svans, snurra runt ett varv och dansa lite grann. Hej allihopa, hoppa upp och ner, klappa era händer och hoppa på ett ben. Hej allihopa, använd händer små, öppna och stäng dem och var som stjärnor små. Hej allihopa, kliv i stort steg fram, backa sedan bakåt och skratta lite grann. Hej allihopa, gör det till en boll, hoppa sedan uppåt som en stor köttboll. Hej allihopa, tack för er dans, det är bra att röra på sig lite grann.